Det är måndag. Hoppla, vi brukar ses på fredagar, men idag blir det måndag. Den här gången så ska vi prata om Messenger och då framförallt om Facebook Messenger. En applikation som chattapp som de flesta av oss använder. Och vi har ju märkt att våra kunder börjar använda Facebook Messenger som en servicekanal mer och mer. Och jag tänkte höra med dig Jan, om vilka fördelar finns det med just Facebook Messenger om man jämför då med traditionell webbchatt som finns på själva hemsidan? Ja, alltså först och främst så finns det en hel del likheter mellan de här då. Men en sak som gör Messenger väldigt starkt är ju att det är ett gränssnitt som väldigt många känner till och som många är vana vid. Det är ett gränssnitt som många har när de kommunicerar privat. 2 miljarder användare tror de har också. Ja, det kanske till och med är så många. Ja. Sedan är det också så här att din historik från dina konversationer är ju sparad. Många gånger är det så att företagen sparar konversationshistorik. Men det är svårt för dig som kund att ha kvar konversationshistoriken. Ibland när de frågar vem pratar du med så kommer du inte ihåg det och så vidare om du inte har sparat på ett e-mail eller någonting sånt. Utan du har konversationerna sparade, du har alla dina konversationer på ett ställe. Så att kommunicerar du med din familj, dina vänner eller med ett företag, en organisation så har du allt på ett och samma ställe samlat. Ja, det saknar man ibland tycker jag. Exakt. Sedan så kan man säga så här att en annan fördel med Messenger som kommunikationskanal det är att den kan både ske i realtid kommunikationen. Det vill säga jag skickar min fråga, jag får svar direkt. Men jag accepterar också som kund en viss fördröjning. Det är för att det fungerar så när jag kommunicerar med mina vänner. Jag kanske skickar iväg en fråga och jag förväntar mig inte att få ett svar direkt utan jag kan acceptera att det finns en viss fördröjning. Ja, vilket givetvis underlättar lite grann utifrån ett bemanningsperspektiv för företag och organisationen. För webbchatt, den brukar man ställa in så att den ser man inte på hemsidan förrän där måste finnas personal tillgänglig. Då visar man det. Oftast gör det så. Absolut, men framförallt när konversationen väl har startat på webbchatten då förväntar jag mig att någon är där och svarar tillbaka med en gång. Exakt, ja. Men det kan också vara en fördel med Facebook Messenger tycker jag. Att jag kan ställa min fråga på bussen, stoppa ner telefonen och sen ska jag ta upp dialogen lite senare när det passar mig. Exakt. Och sedan så kan du ju också förflytta det mellan olika enheter. Så att du kan ju faktiskt starta din konversation precis som du sa via Messenger i din mobiltelefon. Och sen när du kommer till din desktop så har du konversationen i desktopen och den fortsätter från där den slutade och med all historik på ett och samma ställe. Ja men det låter jättesmidigt ju. Men om det nu Facebook Messenger låter som det bara är fördelar nu, varför skulle man vilja ha en webbchatt som är bara på hemsidan då? Det finns ju många fördelar att ha både Messenger som en kontaktkanal och webbchatt där de kompletterar varandra. Fördelen med en webbchatt det är att den oftast startar och initieras på webbsidan i ett sammanhang. Så det vill säga att du vet var kunden är någonstans. Jobbar du med co-browsing så kan du till och med visa kunden var de själva hittar svar på sina frågor på webbsidan eller var de hittar produktinformation. Förra gången pratade vi om proaktiv chatt, det vill säga att du följer kundens resa och lite grann beroende på vad kunden tar vägen, om de råkar ut för problem, hinder eller tveksamheter så kan du kliva in aktivt och erbjuda kunden hjälp på ett mycket, mycket enklare och smidigare sätt än om du använder Messenger som kontaktkanal. Så att det finns ju fördelar med en webbchatt på det sättet att den är kontextuell medan Messenger kanske är då som en egen silokanal då. Tack så mycket Jan. Jag tror vi håller där för denna veckan. Och så ses vi igen om några dagar. Ja, ha det gott. Ha det. Hej.